då? Alltså standard semesterfråga. Ja, för farsan. What's more? Du har chill dag. Nu är det chill dag. Nej, men alltså så här, dagen började med att vi ska prova i 4 timmar. Ja, men 4,5. Det är ändå rätt nice för att då är man liksom klar resten av dagen. Så man har ju, vi käkade lunch i din trädgård, va? Ja, det är du. Det var trevligt. Mm. Så nu är vi klara med tvåan, William. Sa du? Vi är klara med tvåan, lägg den. Nej, men det är ju franska grejer också kvar. Men ja, men det är bara... Nu är det innan middagen här. Håller på och preppar alla nomineringar och sånt. Kallar mig Brad. Så Brad. Visst är det fint här? Det är helt jävla underbart. En skål, en klappar hjärtan med friska svar. Åh, den ljusande framtid är vår. Inga stormare. Vi får inga drömmar bränna av. Vi får inga drömmar bränna av. Namnet som du har på armen, vi kommer alltid ha här i hus. Jag står och fiskar, wow, och tar en frisk minut och ger en ut. Enligt och fiskar, wow, en chans att andas in, andas ut. Du kan vara jävligt jobbig ibland. Det är alldeles mest blad. Hej alldeles blad. Där kör vi. When your wife films your vlogs. It's a fucking bug. Yes. Okay, shop to one. Ja, men det var det som hemskt att sitta i här bordet förresten. Jag vill aldrig säga vad hemskt. Nej, men det var bara... Tonårsdösta serum. Går för tredje året i rad. Simon har det. Stort grattis till alla er studenter.
Nu har ni knegat i skolans lokaler allt för länge. Ni är fria att göra vad ni vill och jag tror att ni alla kommer att finna mycket lycka i framtiden. När jag tänker tillbaka på året tänker jag på många roliga minnen, många nya vänner, men framförallt många fasansfulla skämt från min kära kompanjon Simon. Find.